Ja, här har vi det nya katthemmet. Jag tänkte jag skulle visa lite hur det ser ut inne hos de så kallade ungarna. Nu är det ju bara lilla Tindra som är unga här. De har en liten förbur. Och deras rum med ett litet fönster. Och här nere har Rackart huslagt sig. Och här ligger Tindra. Och vad har vi de andra två? De är här borta. Där var de. Tusse, Fräs och Mysen. Det var hos ungarna.